jag tycker absolut att upplevelsen ska stå i centrum, men för mig så är ju mycket av selfie-trenden handlar ju om mig som individ och att jag ska få interaktion med mina följare och i min filterbubbla på något sätt. Och jag tänker att en museiupplevelse handlar ju om ändå att sätta sig själv i ett sammanhang. Vi lever i ett samhälle som har byggts upp av andra, vi har en lång historia. De här minnesinstitutionerna som vi ändå är för ett kollektivt minne som man ändå ska ta del av. Så att det är ju också en lärande, en ömsesidig upplevelse. Så att min tolkning är väl mer att det är klart att upplevelsen ska vara i centrum, men att det ska vara ändå mer ömsesidigt att man går in på ett museum för att ändå på något sätt ta del av något annat utanför sin filterbubbla på något sätt. Men museer har ju oftast någon sån här utklädningsdel eller så. Är det ett spår som man skulle kunna utveckla, eller står det i motsats till det du säger? Jag tror att absolut att det finns, och vi har en lekmiljö som heter Förr i tiden där barn som får klä ut sig liksom för 100 år sedan och sådär. Så att kombinerat med lek, tänker jag, och framförallt barn, så är det, tror jag liksom. Men det är mer den här kombinationen, att vad lägger man i den här selfie-trenden? Och jag tycker Fredrik skrev en bra artikel igår på Omvärld och insikt om vrak, där man då upplevs och möter forskning, och det är väl det jag är ute efter på något sätt, att den här ömsesidigheten, att det inte bara blir upplevelsen utan även då att det kombinerat med forskning och den här samlingen som vi ändå förvaltar. Jag håller med om mycket av det som Nils säger om att upplevelsen ska stå i centrum och så. Däremot så instämmer jag inte i att det är just kombinationen mellan till exempel forskning och samlingar som behöver utgöra den grunden. Utan och att det är så att när människor kommer till oss och har en egen upplevelse, så är ju det deras. Och vad de gör av den, om de använder den i sin filterbubbla eller inte, eller upptäcker helt nya världar eller inte, det är inte upp till oss att tänka kring överhuvudtaget. Men jag är lite kluven, för jag tycker liksom själva den här utställningsformatet av att ha ett deltagarcentrerat förhållningssätt i utställningen där interaktionen sker i och i relation till den som ska uppleva liksom objekt eller berättelser eller vad det nu kan vara för någonting. Hela den dimensionen tycker jag är jättespännande med det här. Det som jag är tveksam till, det är att när vi försöker representera någonting väldigt ofta digitalt, då gör vi det för en plattform. Vi kanske gör det för TikTok eller för Instagram eller något sånt där. Och då formar vi i regel våra berättelser utifrån de villkor och betingelser som den här sociala medieplattformen har. Vi kan se det i musik till exempel, där musiken formas för att anpassas för att kunna visas och representeras i ett format som är lätt att distribuera för andra. Så vi tenderar att, så att säga, forma våra upplevelser för att möta de krav som finns i de här olika kommersiella digitala arenorna. Och det tycker jag är problematiskt. Där tycker jag att museerna ska, så att säga, kunna äga sin egen berättelse i högre grad. Så jag gillar tanken om deltagarcentreringen, men jag har svårare för att man sen försöker reproducera den för att passa in i ett format som inte har sin utgångspunkt i den berättelse som museet har ett engagemang i att vilja skapa. Alltså jag tycker han framför egentligen en väldigt traditionell nationalromantisk bild av vad ett museum ska vara i, vad han vill att Paradox ska vara. Men jag håller alltid med om att man behöver dialog åt olika håll. Men jag vet inte om jag håller med hans definition av vad envägskommunikation är här och hur det ska hanteras, om det låter logiskt. Mm. Hur menar du då? Hur tycker du att, på vilket sätt så har man envägskommunikation eller inte? Ja, men till exempel tanken med akademin. Vi ska ju vara kunskapsbaserade, och museerna kan ju också vara platser för kunskapsproduktion. Så det är ju inte så konstigt att man jobbar nära akademin. Men ja, jag skulle gärna vilja se mer arbete där det kanske är utifrån medborgarperspektiv, att man jobbar med civilsamhället och ger det lika mycket mandat och utrymme som vi gör med akademin i samarbete. Akademin är vi vana vid att arbeta, medan kanske inte lika mycket. Och det skulle man vilja se mer. Nej, men jag håller med Asmar att det är svårt att ta ställning till det här, för att jag tycker hans bild är mest raljant och svår att förhålla sig till.
Och samtidigt så vill han ju liksom på något sätt kalla det han håller på med för museer, trots att han säger att det inte är det, för att det är ett attraktivt varumärke. Och det är ett namn för ställen där folk samlas. Nu kan han ju lika gärna kalla det för en kyrka om man nu vill liksom sno någons kredi och få med sig folk till något annat. Jag tycker det är svårt, och jag håller inte heller med bilden av att museer skulle vara mest i dialog med akademin. Det, nu blir det om centralmuseer i Stockholm möjligen, men annars så... Nej, jag har svårt att dela hans bild av världen och museivärlden. Samtidigt så visar ju hans arbete att museer är relevanta på något sätt. Så annars skulle han inte vilja kalla sin kommersiella verksamhet för museum. Anna Hadders, du var kommit nja från dig. Vad tycker du? Det här med envägskommunikation, är det det museer ägnar sig åt? Eller borde vi ha mer för det första så, jag blev ganska upprörd när jag läste den här artikeln. För jag tycker att verkligen det var att raljera. Och jag undrar hur mycket han har liksom insikt i vad som händer, inte bara i Stockholm. För vi är faktiskt ett stort land som inte bara Stockholm, även om han befinner sig där. Det händer jättemycket ute på museet i Stockholm också, men ute på andra museer där vi faktiskt har en dialog med vår tänkta publik och där många jobbar med tillsammans med projekt. Kanske inte i den omfattning som skulle kunna vara, men och om vi talar paradox så är det ju jättemärkligt det här med att han vill kalla det han nu var för ett museum. Samtidigt som man säger att museer är uttråkiga. Men tydligen är det ju ordet museum är så attraktivt, för dit vill ju folk gå. Så han kallar det ändå för paradoxmuseum. Mm. Han var inne på det lite också, att det finns ju till exempel i närheten av Paradox finns det Avicii Experience, men det är lite svårt att förklara för folk vad det handlar om. Så att då, därför om man sätter museum så blir det kanske mer... Ja, tydligt vad det är man gör, eller folk förstår att det är någon sorts utställning man ska gå till, så att det kanske är lite fast lättare att sälja att han... in det. Ja, Asmara, vad säger du? Alltså jag tycker att han erkände ju själv att det inte handlar om det i artikeln direkt där. Det är att museum säkrar pengar. Alltså att vi är, som de här undersökningarna visar, att folk har stort förtroende för museum. Folk är beredda att göra besök och kanske lägga lite pengar på entrébiljett, men också andra grupper, att då får han in skola. Skulle skola betala för att en klass går på en experience eller på ett museum? Det blir också ett sätt att få tillgång till grupper som man annars kanske inte skulle få tillgång till, att få betala in inträde. Och där jag undrar också vad som menas med kommunikation där. När jag läser på Paradox hemsida, det är ju att man får gå en väg. Det är en upplevelse på ett och samma sätt. Du kan inte, jag ser inte vad dialogen med besökarna skulle vara där. Hur man kan interagera, hur man kan påverka. Verka miljön. Det kan vara en miljö för möten. Det är en miljö för upplevelse. Det är ju alltid trevligt att få, men museer ska ge mycket mer. Och det jag saknar där är ansvarstagande till att ge allt det andra. Är det ett problem också det här? Jag tänker att det blir en konkurrenssituation mot de som museer som är museer enligt ICOMs definition, när verksamheter som inte har ICOMs museidefinition kallar sig för det. Hur tänker du kring det, Claes, till exempel? Nej, men absolut. Ett museum är ju en plats som visar någon slags samling och gör det relevant för medborgarnas behov och intressen. Och för våran del att försöka vara relevant utan plats för samlingarna är ju att skjuta museiuppdraget i foten och att missförstå liksom, vad vi ska hålla på med. Och som sagt, att man vill ha en kommersiell produkt och tycker att det är svårt att sälja den som upplevelse och det är lättare att sälja den som museum. Det är ju snarast varumärkesintrång. Så att ja. Där tycker jag att vi måste ju hålla fast tydligt vid att museum har med att vårda kulturarv och göra det relevant att göra. Inte allmänna upplevelser. Då, som sagt, då skulle han lika gärna kunna kalla det för en klubb eller en kyrka eller en kulturförening om man nu vill liksom anknyta till
Så han kan vänta sig lite mothugg här på det här museumbegreppets användning.